allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska vi till sommarlov och titta på Theon. Välkomna till en ny video. Nu är vi på Theos på sommarlov och vi var här vid 6 någonting för att få bra platser, men det är så helt knökat med folk redan, så vi fick rätt så bra platser men inte längst fram som vi ville. Jag är så taggad för att Theos ska komma och den här trea gjorde jag. Theos! Och mitt småkrypsmärke nickat mig fjäril! Man såg inte riktigt det här småkrypsmärket om du vänder dig. Det är så en nyckelpiga och fjäril. För du kunde inte riktigt bestämma dig vilken som var bäst, eller hur? Nej. Så det blev en nyckelpiga fjäril. Och nu sitter vi här alltså 7 på morgonen. Och det är fullt med folk. Vi trodde att vi skulle få lite bättre platser, för vi är här flera timmar innan de ska börja spela in. Men ja, det var mer folk än vad vi trodde. Och här ligger Adele och sover lite på en kudde. Adele, var du trött när vi väckte dig idag? Men du har gjort en jättefin Theos-tröja igår. Så fin. Jag är supertaggad. Theos kommer idag. Nu kör vi. Och flera av er kanske har sett förra filmen vi gjorde här från sommarlov. Och pappa påstod flera gånger att det var jag som var sommarskuggan. Men jag är ju här nu, så det kan ju inte jag vara, eller hur? Det var en dålig gissning. Ja, men nu är det ju så här att du sitter här, men sommarskuggan har inte kommit än. Så jag tror fortfarande att du kommer säkert springa iväg på toa eller göra någonting precis när sommarskuggan kommer. Så jag tror fortfarande att det är mamma Almqvist, alltså du, som är sommarskuggan. Nej. Gör du en TikTok eller? Och här sitter vi nu och väntar på Theos. Nu är klockan 7 någonting. Så det är fortfarande 2 timmar kvar. Men det är fullt med folk här. Så det är hur många som helst som vill komma och kolla på Theos. Så i alla fall, vi får vänta några timmar till. Vi tänkte äta frukost nu, eller hur? Ja. Jag har gjort en jättestor picknick. Så ja. Vi väntar på Theos, men det kommer att vara värt det när han kommer, eller? Ja. Då äter vi lite picknick här, och du har prickig korvmacka, va? Ja. Och lite juice. Det är fortfarande flera timmar till det är Theos. Nu har vi suttit här kanske en timme, och nu är det några timmar kvar, men vi är jättetaggade. Är ni trötta nu, tjejer? Vi är uppe jättetidigt. Solen är så stark. Ja, vi har suttit här jättelänge nu. Ja. Ja. Vad duktiga ni är. Hur länge har vi suttit här? Länge. Vi har suttit här i över en timme nu. Oj, det är väldigt varmt. Har ni ont i benen eller? Lite, men alla bara är det är helt sjukt mycket folk idag. De säger att det ska bli publikrekord idag. Det är nog för att Theos kommer då, va? Mm. Hej älskling. Hej mamma. Det är jättesött. Men vi har fått i oss frukost nu i alla fall och lite dryck och så. För det är jättevarmt väder just nu. Så det är så konstigt. Ja. Det är viktigt att få i så mycket vatten nu när det är varmt, eller hur? Men det är bara att vänta lite till, sen kommer Theos och sommarlov. Och du sitter också och väntar, så duktig som du är. Tack, supertaggad! Ja. Ja, jag är redan helt slut i benen också. Och ja. Sjukt varmt också. Men ja. Har ju det när man har kul hemma med familjen. Nu kör vi! Ja, det är jättemycket folk också. Ja, väldigt mycket folk. Helt sjukt mycket folk alltså. Tur vi har solkräm. Men det är sjukt att det redan är så varmt tycker jag, för nu är klockan 8. Ja. Och det är redan jättevarmt. Och alla bara smörjer liksom. Normalt säger man väl att solen inte tar då, men nu är det. Ja. Jag tror man blir solbränd då. Nu håller Theos på att öva. Ja, nu
nu tittade vi precis på att Theos övade innan inspelningen själv. Yes, det var riktigt bra. Bra drag alltså. Ja, men det är så varmt och så mycket folk. Det är så varmt, det bara rinner svett. Och nu ska Theos öva igen innan de börjar spela in. Och sjunga, vilken låt var de skulle spela in? Som du vill, va? Han ska träna innan han gör sitt riktiga uppträdande då. Så nu ska Theos öva, som ni ser här sen, uppe här på bussen. Nu håller Theos på att öva tills att den riktiga inspelningen ska bli. Nu börjar det! Sommarlov! Nej, det är ganska varmt. Och vi är så glada att ni ville komma hit i den här värmen. Nu ska Adele fånga en ballong här, för de delar ut en massa ballonger. Har ni en ballong här? Tack. Fick du en ballong, Adele? Men vi kan ta blå. Och så har vi fyra ballonger. Låser du upp dem då, Joakim? Låser du upp dem? Fick du en ballong, Adel? Jag har hört den! Ja, vad fint, hörni! Vi provar en gång till. Vi provar en gång till. Den här gången kommer jag bara räkna med en hälsa. Fina teos också. Yes! Okej, nu är det första inspelningen av Theos låt Som du vill. Så är ni taggade, kommentera här nere om ni är taggade. Ge jättegärna en tumme upp. Prenumerera om ni inte gör det, för nu kör vi Som du vill. Kom igen nu! Jag tror det är sensoring bara. Vi är jättebra låt. Jag kan säga att det är jättekul. Det är jättebra låt. Lägg en tumme upp. Alicia har rört sig. Förra gången så ramlade jag. Kolla. Okej, nu startar musiken. Axel. Se vem som rör sig. Alice rör sig lite. Pappa rör sig inte. Adele är helt stilla. Gör du inte benen eller? Okej, går du stå stilla?
tårtan. Okej, rulla upp den! Vi ser Malisa av sig. Malisa, du är inte helt stilla. Ja. Nu får du stå stilla. Ja, det kör. Malisa också. Ja, det är rör sig inte. Alicia, hon är lite rörlig. Du ställde på lite konstigt sätt. Jag har inte ryggen sådär. Det är ont i mina ben. Oj, benen är helt... Du kom undan igen, Alicia. Du kom undan igen när du rörde dig. Ja, jag gjorde det förra gången också. Kan hon köpa det här med sin fråga? Jag kommer alltid undan på dansstopp när det är på sommaren. Jaha. Nej, nu ställer du konstigt igen, väl? Det blir jobbigt. Ja, Alicia! Och... Hoppa! Ja, Alice är lite... Nu står stilla. Nu har du stoppat. Nu är det slut. Du vet vem som är sommarskuggan? Det är Angelica. Hon är inte här. De andra har ju bebisar. Men du tror väl inte att det är jag som är sommarskuggan? Nej. Det är Angelica. Alex. Nej, för han har ju en bebis. Nej, ni vet ju vem det är. Det är mamma Almqvist. Nej, det är Angelica. Nej. Kommentera. Vem tror ni är sommarskuggan? Jag tror det är mamma Almqvist. Men jag är ju här, pappa. Men sommarskuggan är inte här nu. Nej, men ni kommer se att jag är här när sommarskuggan kommer. Nej, men det tror inte jag. Jag tror hon kommer springa iväg på någonting. Men du kanske är ute. Så du går ut. Kanske är någon annan. Slagen till filmen är Theo. Här är Theo där uppe. Han ska göra sitt andra låt nu. Det kommer bli bra! Du är med i Småkrypsklubben, för du har ju faktiskt målat din t-shirt där bak. Nyckelpiga och fjäril. Ja. En nyckelpiga med en fjäril i sig. Så, nu är vi på inställningen på sommarlov och tittar på Theus. Jag blir jättekissnöd nu, så jag måste gå på toaletten. Okej. Ja, så du kan väl filma nu så länge, eller? Ja, jag filmar. Ja. Hej! Nu är det jag som filmar. Mamma sa att hon skulle gå på toaletten. Så att vi kör på lite här nu, tänker jag. Jag tar över.
hittat dig i sommarskuggan. Kolla! Såg inte lite mystiskt ut? Mamma gick precis på toaletten när sommarskuggan kommer. Vad tänker du, Alicia? Det är inte mamma. Du tror inte det är mamma? Det är Erika. Nej, jag vet att det är mamma. Det är Alice. Nej, det är ju mamma. Hon gick precis på toaletten när sommarskuggan kommer. Ta en match. Ja, det är klart det måste vara mamma då. Tror ni mig nu? Ja. Tror ni mig? Tror ni mig eller? Det måste ju vara mamma nu. Här kommer mamma. Hej, när jag varit på toaletten. Har det hänt något speciellt eller? Ja, sommarskuggan kommer precis när du går på toa. Och det är lite konstigt eller? Nej, jag började ju gå på toaletten. Väldigt konstigt. Jag tycker det är jättekonstigt. För att det här... Nej, det är precis vad jag tror. Det är du som är sommarskuggan. Nej, det är det inte. Jag började gå på toaletten. Nej, jag tror inte. Sommarlov och det är så varmt. Vi var uppe jättetidigt, men det var så värt att få se Theus och sommarskuggan, även om jag missade. Det var ju jättedumt. Men i alla fall, prenumerera jättegärna, tumme jättegärna upp den här videon och vi ses i nästa video. Hoppas att ni har fortsatt jättebra sommarlov. Hej då! Hej då!